Idag sitter vi här på... Idag står vi här på skyskrapan av Los Santos. Och... jag glömde bara först att se. Idag så hade jag tänkt att göra en liten grej. Jag ska flyga iväg till månen. Eller något åt det hållet i alla fall. Jag ska flyga upp till högsta höjden. Vilket är månen, hoppas jag. Sen ska jag fallskärma mig ner. Och jag försöker att inte dö på vägen ner. Och ja, tycker jag vi börjar. Vi börjar. Tjo! Det är bara att åka uppåt. Det kan ta en stund att komma upp. Bara högre upp. Kommer jag ens uppåt? Ja, det gör jag. Det här kommer ta en bra stund. Jag ska bara passa på att göra en sak här. Så att det blir så himla ljust för facecamen. Fast nu kanske det blir lite för mörkt. Sak samma. Ja, nu blir det fan för mörkt. Så då. Nu är det typ lagom. Kommer vi någon bit? Ja, det gör vi. Oh, ja, det gör vi. Fast det tar en bra stund. Mot... I'm going to the moon, boys. Going. Här ser man ju hela staden. Det är ganska stor bra sig. Upp. Vi är badass långt upp. Ja, där var det tansen. Undrar högt upp jag kan komma av den här. Oi. Oj, nu kommer jag ovanför månen.
Jag är bra upp. Oh, ser ni där? Den där vita, det är en Easter egg. Jag hade ingen aning om att månen fanns med i spelet. Kolla. Bästa Easter eggen ever. Easter egg. Fett coolt. Bästa Easter eggen som finns. Just det, jag ska ju till månen. Vi åker rätt emot den helt enkelt. Mot Easter-ägget. Österägget. Oj. Oh. Det verkar inte vara fullmåne då. Ja, nu är vi ju en väldigt bra bit upp. Gud vad det lutar uppåt, helikoptern. Inte visste jag att helikoptrar kunde åka så här högt upp. Så, mitt rum är som en finsk bastu. Ja, vilken fin resa det har varit fast. Nu tror jag nog att det är dags att åka ner. Jag vill inte vara kvar i den här helikoptern. Jag vill bara hoppa ut. Hej då. Yeah. Åh gud, jag störtdyker ju ner. Jag är en jäkla meteorit. Jag är en raket. I am a rocket. Spaceship. Wee. Kör vi. Va? Nej, nej, nej! Vad gör jag nu? Varför gör du så för? Epic moment! Epic! Nej! Jo! Oh. Nej! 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 Åh! Oh. Nej! Oh. Precis igen i planen. Nja. Det där med att dö, man då inte enligt planen. Åh nej, jag måste ta ut den där. Är jag fortfarande pass? Åh, han har den nya bilen. X8 eller vad han hette. Fett nice. Innan jag avslutar videon så hade jag tänkt att köra den här time trail. Man tjänar ju pengar. Så jag tänker vi åker till den helt enkelt. Och kör den. Nu var ju faktiskt väldigt nice att åka till månen. Än fast det inte vi ens kom en tredjedel av vägen dit. Klantskalle. Ja. Fast det där med att fallskärmen åkte av. Det var inte mitt fel, det var inte mitt fel.
Varför inte? Man känner ju... Nej. Bo, time trialan. Oj. Nej! Nej, bolle! Sajt. Alltså, ni ser. Det är ju 40 grader här inne. Hur snabbt åker jag? Lite över 100 bara. Nej! Nej! Alltså, åh. Måste köra många ord! Oh my god. Vilken, ja, det gick bildörren. Wow, mina bil, jag är verkligen inte bra på att hålla mina bilar rena eller hållbara. Nej. Vi får ta en genväg. Nu ska vi se hur lång den är då. Vad ska vi då? Jaha, jag ska till målet. Går på tid? Jaha. Kör fart då. Det var att gå på tid. Såklart det går på tid. Men jag trodde att man skulle börja där och då börjar det. Men jag hade visst fel. Tidligen. Jag skyndar oss dit. Nuff, nuff, nuff! Nej, nej, nej! Snälla. Inga avbrott nu. Dum. Dum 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 dum. Min bil har bra acceleration, fast den har inte så bra. Hoppsvid. Åh, nej, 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 nej. Åh, jag kommer inte klara. Jag har inte den snabbaste bilen direkt. Åh, jag misslyckades med skövden. Men alltså, det är typ omöjligt att klara på den tiden. Ser ni hur långt bort det är? Det är ju typ omöjligt att klara. Måste jag ta en omväg? Oh! Nej. Nej. Om jag klarar under 3 minuter i alla fall så vore det riktigt nice.
Åh, goal! Åh gud, vilka svärd han gjorde hål i saketet. Det kräver en bild. Hur tar man selfie här? Yeah. Fy fan vad nice. Alltså min arm ser som att den är kramp i den. Så. Sprickan, skicka en räkning. Åh, det gick med staketet. Ja, det där var faktiskt nice. Vi åkte upp till månen. Någorlunda. Hoppa ner. Dog. Och ovanför. Jag behöver köpa öl. Jag är törstig. Jag köper en öl innan. Kan inte jag köpa mer? Skojar du? Vad är det här för? Jag har inte skott kvar, skojar du? Upp händerna! Det är ditt fel! Ge mig pengarna! Ge mig dem! Oj! Wait, nej jag kan inte wait. Så. Får run! Är det bra att skjuta dem? Jag vet faktiskt inte. Nej, jag hinner inte stå och kolla på det här. Tur att jag gick därifrån när jag gjorde det. Jag flyger! I'm wall riding like a boss. Jag flyger som en apa. Ja, det där var ju väldigt nice gjort av mig. Hur som helst så får ni ha så himla bra, så syns vi nästa avsnitt på GTA Online.